Välkommen till veckans vagn. Peter på Vima här. Veckans vagn denna vecka har vi en KB Royal 630 GLE Kingsize. En vagn i nyskick. Följ med in och titta. Denna vagnen är utrustad med Queen's Bed, det vill säga med sängen i mitten. Och den är ju reglerbar då med, så du kan höja och sänka huvudändan. Här är AC, stora spisen, plats för TV, TV-fäste, stor rymlig sittgrupp. Kom hit och titta så får vi snacka.